Danska fotbollslandslaget står utan förbundskapten efter att Morten Olsen avgått i samband med kvalmissen mot Sverige i tisdags. Danska politiken pekade då ut Malmö FFs tränare Oge Harreide som ersättare och enligt vad Kvällsposten kunde erföra på onsdagsmorgonen har MFF-tränaren underrättat nyckelpersoner i sin nuvarande klubb om vad som är på gång. Därför har MFF sedan en tid tillbaka startat arbetet med att hitta en efterträdare till Haareide. Och Enligt danska extrabladet har man kommit en bra bit på vägen. Tidningen skriver att danske Kasper Julman är MFFs huvudkandidat att ta över redan till årsskiftet. Julman står just nu utan jobb efter att ha fått sparken från Bundesliga klubben Mainz i februari. Dansken har tidigare lett FC Nordskällan till en ligatitel och Champions League-spel.